Hej och välkomna till min kanal, Chef Edmond. Glöm inte att prenumerera först, likea video och share. Glöm inte att prenumerera min kanal, like och share till video. Hej min kära tittare, idag vi ska göra frukost med ägg, paprika. Två olika, tre olika färger om ni har. Det är ännu finare. Lite lök, tomater, ost och tre ägg. Vi ska skära upp tomater och lök och paprika i små bitar. Vi kommer tillbaka. Nu kära tittare, vi har skärat upp. Jag har skärat upp paprika. Två olika färg, tomat och lök. Två, tre ägg. Ni får bestämma själv. Lite salt och vitpeppar med. Och vi har också 50 gram ost, riven ost. Så, vi börjar att steka och steka. Nu börjar med smör. Ungefär 30 gram till 40 gram smör. Så. Spreta lite lök. Få inte färg, bara att 3 gram. Inte så mycket färg. 3 gram. Inte så mycket färg. Och sen på den tiden vi ska blanda ägget och lite salt. Och vi ska salta också våran grönsak. Här lite grann vitpeppar. Så, färdigt. Duftar fantastiskt. Nu ska jag sänka tomater. Paprika. Nu kör vi ägget. Och sen ost. Vi ska sänka värme också. Köra locket. Nu dags att ska vända den. Så vi har
برده بدهم وان درسينهم ممكن فاري ممكن فين فاري اسكا صند سلطاني تلتيل سن فاديت ده في كلمز دنهار مخلمة اك مخلمة ودي كتوريس وسن فاديت سو في هار بندم دم وان درسينهم ممكن فاري ممكن فين فاري اسكا صند سلطاني تلتيل سن فاديت ده في كلمز دنهار مخلمة اك مخلمة ودي كتوريس وسن فاديت Så man kan servera på olika sätt. Och den här en av dem. Servera med en liten toast och kaffe och smakning och måltid. Och glöm inte att prenumerera min kanal. Och likea video. Och skriva komment. Och tack så mycket för att titta det. Och vi ses nästa video, nästa recept. Hälsning, chef Edmond. Tack så mycket.